Lever du? Ja, jag spånar på dig. Jag spånar på dig jag. Jag tar C4 igen. Ja. Ammo C4. Japp. Det ska gå faktiskt. Gå mot Bertil bak vägen kanske. Där uppe är det två pansarvagnar och massa trupper. Nej, Erik blinkar igen. Den här. Nej. Jag gjorde den. Jag bara väntar då. Tanken, helvetes, precis millisekunden före mig. Det har ingen i denna byggnaden. Han är borta. Han är C4. Håller på det. Ja, där var en gubbe så plockad. Ja. Man ska bara kolla så att det inte var någon bakom för kullen. Ja. Han siktade på mig fast han hade en tank framför Jag sig. kan sitta där inne, ja. Vi hade en kille som spånade, eller som kom flygande där. Ja. Spåna på dig. Ja, han är inte i den byggnaden. Bakanför, han sköt mig. Alldeles utanför huset. Ja. Ammo i huset. Erik har vi blinkar. Och G är återtagen av dem. Jag kommer vår stridsvagn. Ja. Där är nere. Vänster sida om oss. Ja då, jag rör mig. Det är det, spånar inte in. Nu spånar jag. Jag hann inte. Så jävla ungefär. Jag vet inte vad som är runt där. Nej, nu skjuter någonstans bakifrån. Nej, vi containrarna rakt fram. Där skjuter vi igen. Där skjuter, nej, de är mot tanken. Mitt i står de. Ja, han springer runt De är huset. flera stycken här. Om det blir... Ja, de var två. En har skjutit. Den har bara hit man då. Ja. Går vi mot Erik igen eller? Ja, Fan. det är bakom den här gången. Går vi högersidan då? Okej, där. Ah. Ja, här ligger ammo här bakom. In i containrarna här. Rasade containrarna. Ja, han lever. Han är nere en i alla fall. Ja, jag fick den. Bra. Nu fick jag någon jävla splashskala av någonting där. Men just, ja. Ja, det är jättebra för fan. Kom här. Och så ligger det en autobounce alldeles utanför den. Han springer in mot, på baksidan huset. Där blinkar igen. Där kommer jag igen och kollar på. Nej, 99 killar sist. Ja. Vi har lite tankunderstöd med så att... Ja, det ser ganska rött ut där borta. Det blinkar nu också. Motorcykel. Tank också, va? Jag slängde upp ammo till dig. Är det din för eller något sånt? En är nere. En kvar.
Jag rensade plagg typ. Bra. Andra sidan pansarvagn kvar. Andra sidan tanken. Han är nere. Bra. Är det någon som har liv? Ja, jag vet inte. Vad sa bakom det? Bakom det. Fan vad det smattar. In i huset eller? Jajamän. Ja, ammo här också. Cesar då? Jag är inne. Ja, det är folk i huset. Folk i huset. Hela mina borta. Fick en. Hey, here's your med kit. We got some anti-tank soldiers in you. Passade MC bakifrån. Nej, Fick honom. ja, han fick mig också. Ja, jag kan inte resa tyvärr. Han körde över. Han körde över mig. Jag går upp över We get you that first aid right jag får now. lite blick över blicken. Ja. Requesting for someone to come get my ass out of here, please. Ja, kan inte stämma. Kommer en motorcykel. I spotted a hostile machine gunner in your Fick en. area. Inte. Jag fick en i alla fall. Jo, han är nere. Bra. Here's your med kit, man. Helikopter. Oj, det var någon som hoppade ut här. Fallskärm. Pick up the first aid. Ah, fan. Jag kommer in mot huset här nu. Vart är han? Tog du han eller? Ja, jag tog en. Där. Oh, Dirtbike kom. Åh, ja, vi kör. Ja, det blir jag också. Han tog 2 stycken tog han. Ja. Och det är det. Ja, fan kan inte resta dig mer. Ja, nej. Jag spånar på en så Jag det... är fast i containern nu. Här kommer han. First aid. We have taken the objective. We have taken the objective. Fan, det är stört. Det kommer en motorcykel till på andra sidan. It's not your med kit. Keep your eyes open. Hostile soldier in your area. Spotted a hostile soldier. Ja, jag fick han. Bra jobbat. I've spotted Vänta så sätter jag på. Ska vi se, ska vi mot C eller? Ja, jag får inte se det. De är på D här. Det är ett gäng. Okej, då ser vi hoppar här va? Ja. Neutralize the objective. De är uppe på D så jag vet inte. The objective has been taken. Nu har vi kappat. Ja. Gå till... Ja, vad fan, jag fastnar i nu. Vi går mot D bakvägen nu. Uppe på höjden här, Telex, så håller jag. Okej, jag kommer efter det här. Han är här framför någonstans. Dammad i ansiktet. I've spotted a hostile soldier in your area. Ja, han hoppar ner den jäkeln. Here's your first aid, Han ligger och man. sprayar där från huset. Jag fick ner en. Pick up your med kit. Jag fick en in i huset över. Ah, det var en till nere på markplan. Eller på... Hostile soldier Fick over. en. De är minst 2 till i alla fall. Ja, jag är nere. Ja, det kommer en där nere också. Jag ser det. Bra kämpat. Jag tror det var... Ja, fy fan Vi vann va? Ja, nu. Ja. Bra jobbat. Det var det Oh. faktiskt. Nu fick jag en level up. Level 80 tror jag va? Ja. Oj.